Hej och välkommen tillbaka till ett avsnitt av Dose of Wellness tillsammans med Eimin. Idag har jag träffat mor och dotter Friberg, alltså Carina Friberg och Hanna Friberg. Vi har samtalat om deras härliga synsätt på livet. Att förenkla och romantisera, lite löpning naturligtvis i och med att det är båda stora passion och en hel del lifehacks och tips för den mentala träningen. Hoppas att du kommer tycka om det lika mycket som vi. Flickorna Friberg! Hej! Hello! Får jag dubbelkram? Ja, det var dubbelkram. Alltså det här ska bli så trevligt. Flickorna Friberg. Alltså jag älskar, eller mamma älskar väl att du säger det. Jag däremot kände lite så. Okej, så nu ska ni ta med mig på En liten löptur. Ja, Djurgårdsrundan. Alltså det är den vi alltid springer. Du springer alltid när du är här och jag är liksom varje morgon är det här min rundtur liksom. Det är så. Men för, visst är löpning er passion båda två? Ja. Men du har haft den lite längre vad jag har förstått och du har liksom upptäckt det här lite pö om pö. Ja, alltså jag skulle säga jag sprang ju när jag var yngre med. Då var det lite mer bara för att så här, hålla igång. Men nu har jag ju verkligen insett hur mycket jag älskar det. Och så här, speciellt när man är och reser så mycket som jag gör. Det är så enkelt. Det är så här, jag tar bara med ett par löpskor och så kan jag springa vart som helst i vilken stad som helst. Ja, gud Så vad det är härligt. det som jag gillar mest liksom, med det. Så känslan av frihet är vad jag tolkar, att löpningen är fri. Men ändå har du haft lite prestation i löpningen i och med att du har kört New York Marathon! Ja, jag vet. Och du klarade det och det kändes som att du var så här, det. det kändes som att du bara mysjogga och bara hade det gött. Ja. Och bara, nu är jag på mil nummer 3. Ja, nej, alltså helt oberörd. Alltså jag kan jag säga... har sprungit den, jag vet. Den är jobbig. Nej men det sjuka är att jag var ganska oberörd fram till just mil 3. Alltså då gick det så bra. Men det var på mil 3 det slog till. Alltså, är det då den långa avenyn va? Ja, det var det kämpigt sista biten. Men jag försökte hålla liksom mindsetet uppe och bara nu kommer du klara det. För nu har du sprungit 3 mil, nu är det bara 1 mil kvar. Det är liksom spurt kvar. Och det känns som att du är queen of positive mindset. Är det från dig? Nej. Men nu tar vi vårt positive mindset och våra friska ben och så vill jag att ni visar mig den finaste delen av Djurgårdsrundan. Ja. Okej? Att upptäcka en ny stad till fots, alltså det finns ju inget bättre. Nej, jag älskar och det. Speciellt i och med om man ska så här sightseeing lite i stan. Alltså så bra! Snyggt! Runda. Grymt jobbat! Känns det bra? Ja, känns jättebra. Ja, Hon är liksom, hon springer ju verkligen en mil varje morgon. En mil varje morgon? Jo, men ni gör ju typ det varje morgon. Det kanske är en dag i veckan de inte gör det liksom. Ja, du och din 5 man? dagar i veckan kanske. Ja, vi springer tillsammans varje morgon. Men springer ni tillsammans? Ja. Hon springer ifrån mig i backar och jag springer ifrån henne nu liksom när det är plan. Det där vet vi faktiskt inte. Vadå? Jag har alltid sprungit ifrån dig. Men jag sa nu när du hade så bra tid när du var ute häromdagen att nu springer du nog ifrån Ja, men det gör jag, men det gör jag. Vi har inte... Jo, men det tycker jag. Vi har ju inte det sett det i verkligheten. Ja, men jag skulle säga att jag springer ifrån henne när det är plan. Men backar tar jag inte henne i. Alltså hon, när det kommer till i Spanien när vi var i Marbella, för vi har precis köpt lägenhet där. Oh, wow, snyggt! Ja, Grattis! skitkul. Men då springer vi liksom upp för 3 kilometer och hon är liksom en galen person. Hon löser det hur enkelt som helst. Du bara matar på Det liksom. går ju lika fort uppför som det gör på slätan. Man tappar ju tempot när man blir äldre. Så är det ju. Men har du någon speciell teknik då? Tänker för att när det går upp för, tänker du på att luta dig fram eller bak eller mindre steg eller? Jag tänker bara på att ta mig upp. Okej, målet upp. Jag älskar ju att springa i sån här. Det är liksom en sån här hatkärlek. För det är ju jättejobbigt. För det är ganska brant då. För det är ju en pina.
Men samtidigt så är det ju någonting så himla skönt i det men hela. det här känns Och som när det- man kommer upp sen bara, den här känslan man får då, det är ju... Ja, men det blir som en styrketräning för lungorna. Att det liksom, man får verkligen expandera och jobba. Men det är lite som intervall, det är också lite hatkärlek tycker Ja. jag, att köra intervaller. Det är samma i de här backarna liksom. Ja. Det ger ju väldigt bra. Vill man tycka att det är skönt att springa länge och långt i en behaglig pace, då behövs intervallerna och backarna för att, och göra det lite jobbigare där för att det sen blir ganska behagligt att springa i lugn pace. Eller hur? Och de där mysjoggsrundorna som den här dagen, bara gå ut 3 kilometer om det är så man har den lilla stunden, visst är det magiskt? Så jag kommer dit, jag bara mys springer ju liksom. För det är det känslan. älskar- bra. Ja. Det är det jag älskar det uttrycket mysjogg. Alltså det känns som att det var du som, jag tror det var du som Ja. har liksom kommit på det. För det brukar jag alltid tänka att så här, idag blir det bara en mysjogg. Ja. Men så man springer ett tempo så här så man kan prata obehindrat. Ja, och så vet man känslan efteråt är det som är grejen. Som du ser, ibland känner man sig, idag är det köttiga intervaller. Jag vill känna den här spykänslan, att jag är helt slut. Och då är det härligt. Men att också ibland bara, jag vill bara springa. Känna vinden, känna dofterna, titta på allt vackert. Ja, den kärleken delar vi ju. Helt Men det klart. tror jag du börjar uppskatta mer också, att du inte har telefon och hörlurarna lika mycket som du Nej, hade förut. faktiskt inte. Jag sprang ju faktiskt New York Marathon helt utan hörlurar. Man tror att man vill ha det, men det är nästan bara stressande. Jag tror jag hade nog behövt det sista milen. Men innan dess var det lugnt för det var så mycket som hände runt omkring och folk spelade musik och det var så mycket att kolla på och lyssna på. Jo, men det vill man Men ju sista uppleva. milen, alltså då hade det varit jävligt trevligt med liksom lite pumpig bra musik. Liksom. Men vad tog du fram istället då? För att som jag sa, jag tror att du är så här queen of positive mindset, positive thinking. Alltså, Så vad var det du väckte där? För någonting hände ju i din hjärna som gjorde att du pallade till mållinjen. det värsta var ju att allt fallerade i den här sista milen. Min pulsklocka slutade funka så jag visste inte hur långt det var kvar. Vilket var psykiskt jobbigt för att annars kan man ju se så här, nu var så här långt kvar, nu var så här kvar. Så jag hade ingen aning om hur långt det var kvar. Nej. Men jag fick liksom bara tänka så här, så länge du bara springer, det spelar ingen roll hur snabbt det går, men bara springer så att du inte stannar. Då kommer du ta dig i mål. Så att så här, bara ta det i tempot som du orkar men bara rör på dig hela tiden. Det var typ så jag tänkte. Nej. Men det tror jag med ett maraton, att det är viktigt att man tänker på nuet liksom och bara... Ja, alltså man kan ju Än inte att man tänka att så här, nu tänker, är det "Åh, 3 gud, nu är mil det kvar. 3 mil kvar och jag är jättetrött. Nej, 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 man måste nej. ta det steg för steg och vara så här. Vad skulle du säga är er motivation då en dag som inte känns att man så här, ska jag verkligen gå ut och springa, ska jag inte? Vad är det som får er att snöra på er skorna och gå ut och göra det? Ja, man vet ju hur bra man mår efteråt. Liksom. Så och det där blir ju en vana. Så man bara gör det. Det är bara... Det jobbigaste är egentligen att kliva upp på morgonen och ta på sig. Nej, jag håller med. Oavsett så här hur regnigt eller grått och kallt det är. Det jobbigaste är att ta steget utanför dörren. Men så fort du är ute, då är det ju bara att köra. Och då är jag nästan så här, nu ska jag springa lite snabbt så jag kommer hem snabbare. Så kan jag gå in i värmen igen. Liksom. Ju värre väder det är, ju bättre mår man ju efteråt. Ja, Att man verkligen genomför det. Men kan ni känna då när ni kommer hem bara yes I did it och klappa sig själv på axeln och vara nöjd? Eller kollar ni på pulsklockan och bara nej det blev inte den tiden? Nej, nej. jag har aldrig sprungit efter tid någon gång. Förrän jag började använda Strava som är en sån här löpningsapp. Men det är ganska kul. Jag känner ingen press för hur snabbt jag vill klara ett pass. Men det är ganska kul att se att man utvecklas. För annars har jag bara sprungit och inte haft någon så här, tänkt på det överhuvudtaget. Så du kollar efter när du kommer hem Ja. vad du fick för tid? Ja. Så du lyssnar bara på kroppen när du gör det liksom? Men också som vi pratade om, när man springer mycket så är det ju precis lika viktigt med ju mer man ökar sin träningsdos desto viktigare är det ju att öka näringsintaget och även vilan och återhämtningen. Hur ligger ni till med det? Tänker ni liksom på att få i er det ni behöver för att orka och tänker ni på att så här, men nu har jag kört ett långpass, nu behöver jag återhämtning? Eller lägger ni bara in löpningen och träningen i ett redan hektiskt schema? Alltså jag har ju alltid haft löpningen integrerad i mitt liv liksom. Så det där går ju bara på rutin. Jag känner ju att nu behöver jag vila en dag. Du lyssnar inåt? Jag känner ju precis. Jag är så duktig på att lyssna på kroppen. Hur den mår, prioriterar sömn jättemycket. Så att så här, hellre att jag, när man har ett ganska hektiskt liv som jag har, så hellre att jag sover mina 8 timmar än stressar upp och gör ett träningspass. Alltså då kanske det blir en promenad senare på lunchen eller under dagen. Men att jag liksom försöker alltid lyssna på kroppen och så tänka på hur har det varit senaste veckan. Ska jag köra liksom ett hårt löppass nu eller ska jag gå på en mysjogg bara för att så här, röra lite på mig. Du överväger ändå det med dig själv liksom innan och förhandlar lite och känner in. Gud vad fint. Omfamnar du det i alla delar av livet?
Att så här, nu har jag jobbat för mycket, nu är det dags för återhämtning. Ja, jag gillar ju att jobba mycket så där tror jag det är lite svårare. Och det är också så svårt med mitt jobb för det är så svårt att planera. Hur mycket jag än försöker så tycker jag att det är svårt att planera för det är liksom kunder hela tiden sista minuten och kommer in med grejer. Och jag tycker det är svårt att liksom planera långt fram för jag upplever att alla jobb kommer alltid in liksom ut efter årets gång. Har du svårt att säga nej då? Eller? Ja, det har man ju. För att det är liksom roliga grejer man vill göra. Det är alltid roliga saker. Du vill inte säga nej? Nej, för det mesta jag gör tycker jag är roligt. Liksom. Det känns som att du älskar livet, Hanna. Ja, men jag gör det. Det känns som att du älskar livet. Och jag älskar att det. följa dig och få vara med i din lilla romantiserade vardag om livet. Ja. Det är så fint för man får en liten glimt av det och det liksom smittar. Så även om jag sitter med en sån här hög med papper i mitt lilla kontor i Båstad, det regnar, så ser jag dig så bara, och jag lever igenom dig och jag mår bra av det. Så fortsätt sprida det, för det smittar. Ja, Men hörni, nu går vi och sätter oss och tar någonting. Vi sätter oss och bara tar näsan i solen. Ja, Ska vi gå tillbaka? Nu har vi joggat klart. Ni verkar ha en så här helt idyllisk mor- och dotterrelation. Har det alltid varit så? Ja, men det har vi väl alltid haft egentligen. jag har haft en bra relation alltid. Har vi bråkat en hel del? Ja. Det gör vi fortfarande också. Ja. Kan ni Senast i vara morse. raka mot varandra då liksom och ha en diskussion eller? Ja, det är det. Det är ju aldrig att någon går och är sur alltså, utan att vi säger det. Nej, så är det ju verkligen inte. Ja, men vi... säger vad man tycker. Ja. Skäller på varandra lite och sen fortsätter vi. Ja, och sen är allt som vanligt. Ja. Men gud vad skönt ändå, då har man ju en kommunikation där man är oense, man rensar luften och går vidare. Och ingen av er då är långsint och Nej, surar. det är inte så. För visst Ja, men jobbar ni ofta tillsammans? Ja, men du kan ju slänga på telefon. Ja, Ibland. men sen ringer vi upp Sen om en ringer timme. man om en timme. Hej! Hej! Du, det där vi skulle göra, men var det med det? Då är det bara borta liksom. Nej men gud vad skönt. Jätteskönt. För ni jobbar ihop, ni är mor och dotter, ni tränar ihop ibland. Ni har ju liksom en djup och nära relation. Vad är viktigt i en relation skulle ni säga? Men det är väl just alltså, så här, kommunikation, att man är öppen och ärlig med vad man känner och tycker och tänker. Men vad är viktigt för er? Alltså vad gör att ni mår gött? Vad behöver ni ha för ingredienser i ert liv i vardagen för att få känna liksom wellness, som det är det vi pratar om? Det är 2 grejer egentligen för mig. Det är frihet, vilket mitt jobb ger mig på ett så här helt otroligt sätt. Jag tror inte jag skulle kunna jobba med något annat och ha den friheten jag har. Och det, alltså jag värdesätter det så mycket och är så tacksam för det. Och sen en lugn morgon. Alltså att slippa stressa på morgonen. Det för mig är sjukt viktigt. Men inte hinna med min morgonrutin och ta allt i lugn och ro. Så jag går mycket hellre upp en timme tidigare än att alltså stressa iväg. Ja, men du känns ganska morgonpigg. Är du också morgonpigg? Ja, du springer på morgonen en mil. Ja, lite så nätt. Men alltså, gud vad härligt. Men kommer ni i säng i tid då? Tar ni vara på sömnen? Är det viktigt att komma i säng så att ni får sova? Ja, jo men absolut. Jag går och lägger mig typ 9:30. Jag behöver 8 timmar för att jag ska må riktigt bra. Så är det ju mycket forskning som tyder på just hjärnhälsa. Hur viktigt det är för framtiden att man har en frisk hjärna genom att man får tillräckligt med sömn. Och vi kvinnor behöver ju faktiskt mer sömn. Vi har så mycket hormoner i omlopp så att vi behöver mer sömn. Vi är inte gjorda för att orka med exakt samma tempo som männen har. Men den är också bra då på att vila och återhämta. Ja, det skulle jag säga. Jag försöker verkligen, för att jag älskar kontrasterna i livet. Jag vet att det var någon som skrev till mig i somras att det var så härligt att följa mig just den sommaren. För att så här, ena veckan var jag på Ibiza och hade liksom hur kul som helst med mina tjejkompisar. Jag drack sangria och var på nattklubbar och sen är jag liksom uppe i Hälsingland, eller i Jämtland då, där vi har en liten stuga. Där det inte finns varken el eller vatten eller toalett eller någonting. Har liksom världens mysigaste vecka där uppe. Så det är det tycker jag som gör livet. Att man så här, har alla de här olika delarna. Kontrasterna. Ja, kontrasterna liksom. En balans däremellan. Och så här, jag kan bo på ett jättelyxigt hotell men jag kan också bo liksom i ett rum med en säng. Jag tycker det är kul när livet ser olika ut och att det inte blir liksom same hela tiden. Lite så äventyrliga, roliga grejer. Jo, det känns som att du skapar det så. Det är inte någonting som bara blir. Nej, jag ser till att det blir så. Ja, det känns som att du har en väldigt strukturerad men ändå härlig med frihet som grundpelare i din vardag. Men att den är ganska så strukturerad att du kan känna in så här, men nu har det varit för mycket Ibiza-party, nu längtar jag till något annat. Och sen när du har varit där och skrotat i dina myskläder så längtar du till
till fläden igen. Jag har alltid sagt att jag har trott att allt bara har fallit mig i knät på något sätt. För att när jag började med det här hade jag ingen aning om att det skulle bli en business eller att jag skulle jobba med det här eller göra det här. Men så var det någon som sa till mig bara så här för några veckor sedan och var så här, alltså sluta säga att det har fallit i knät. Du ser ju till att saker och ting händer och att det du vill sker. Alltså så här, att om jag känner att jag vill göra någonting, men då ser jag till typ undermedvetet att jag tar mig dit eller att det kommer bli av eller att jag bara ser till att tjäna x antal kronor för att göra exakt den grejen eller vad det nu kan vara för saker. Men det tror jag man skapar ju sitt eget liv så. Jag tror jättemycket på det här law of attraction och sådana saker. Tycker jag är kul. Så manifest är viktigt, att manifestera det man vill ha som att man redan har det. Du hade ju en period. Ja, en period så var jag jättebra med det. Ja. Jag läste jättemycket sådana böcker och verkligen, för man måste ju jobba med det också, för annars går det ju inte. Det är som när man tränar så måste man ju jobba med det här, manifestera och träna på det också, hur man ska tänka och sådär. Men då när jag hade den där perioden, alltså det hände ju så mycket grejer som jag liksom bara drog till mig genom att framkalla det så. Nej, berätta! Du vann säg någonting. Ja, jag vann priser och jag blev uppgraderad på flyget och ja, men det hände jättemycket såna här grejer. Vilken är favoritboken? Kan du tipsa våra tittare om den, om man ska börja någonstans med law of attraction? Det är väl The Secret, är det inte det? Ja, den har jag också läst, men det är ju en tunn bok på engelska. Jag undrar om inte den heter Law of Attraction också. Jag tror den heter så. Den tyckte jag var jättebra för den var så konkret och skrev liksom exakt hur man skulle göra. Man ska skriva ner vad man vill ha och vad man inte vill ha och så ska man stryka bort det där andra. Liksom. Ja, men den var jättebra. Sen är det jättelätt, då kommer man ur det där. Sen är det svårt att komma tillbaka. Sen tror jag att så här, jag har aldrig jobbat aktivt med Law of Attraction, men jag tror ju ändå på det. Jag jobbar nog undermedvetet med Law of Attraction, för jag tänker ju hela tiden alltså väldigt positivt. Jag ser till att göra saker som jag mår bra av, saker som gör mig glad. Så jag befinner mig väldigt ofta i en väldigt härlig bubbla där jag tycker att livet är väldigt positivt och härligt. Och då kommer det ju bra saker till mig. Jag märker när jag är i en så här cirkel där det bara händer bra grejer. Så jag försöker ju jobba på det sättet. Och sen när man har en dålig dag, men då oftast så händer också grejer. Eller man ser på saker på ett annat sätt. Så jag tror att undermedvetet så jobbar jag nog med det varje dag. Men det är ju helt rätt och det är ju den energin som du skapar, det är den som du får till dig och det är också den du sänder ut och det är också den du då attraherar. Det är det som är med law of attraction. Jo, men många vet inte att de har det där. Liksom, men det är det handlar om. Yeah. Det är ju energier så. Yeah. Så många gör ju det omedvetet. Jo, men också bara man kan också medvetet styra det, precis som du kan medvetet styra din tanke. Så är det ju också så att det här kan vi ta på, det här ser vi. Men jag menar, det finns ju så mycket mer. Vi har ju vår energetiska kropp som är runt omkring oss som bara vibrerar av liv. Och som man också, utan att säga någonting, utan att ens titta. Man behöver inte känna någon doft eller höra, utan du kan bara känna. Och det har ni säkert också känt om ni har liksom praktiserat det här. Att vissa människor, vissa platser, man bara nej, dit vill jag inte gå. Någonting är det som säger att jag bara stöts ifrån. Och en del människor som man bara, I want more of you. Man liksom bara faller in, eller den här platsen som du känner med Ibiza eller som vi känner med Hälsingland. Att det bara, där ska jag vara, där är jag hemma. Och det är ju inte att någon energi är dålig eller bra, utan det handlar ju om att vissa energi, det är som magnetfält. Att ibland klickar det och magneterna är så här och ibland stöter de ifrån varandra. Men att anamma det sättet att leva är väldigt vackert. Och just att kunna skifta det och hitta sin praktik när man vaknar en dag och det kanske inte är så härligt att göra någonting för att skifta det tillståndet. Och då låter det som att du, Hanna, du har din morgonrutin som håller dig safe. Då vet jag, då startar jag bra, jag gör det för mig själv. Och du, Carina, du har din löpning. Du snurrar på dig skorna och går ut och så vet du att det blir bra sen. Du skulle få välja så här, du får 2 timmar om dagen där du får ledigt att göra vad du vill, eller du får 12 veckors semester. Nej, men då tog jag 12 veckors semester. Ja, men det hade du ändå gjort. Jobba hårt ett tag och sen 12 veckors semester. 12 veckors semester kan du glömma. Du är hennes chef? Så du får sitta som chef för mig. Okej, jag har 3 sista frågor till er tjejer. Den ena frågan är, vad gör du för att vända en dålig dag till en bra? Och det tycker jag faktiskt ni har svarat på jättefint. Röra på mig och lyssna på musik samtidigt tycker jag är väldigt
Det ger mig väldigt mycket. Eller egentligen bara lyssna på musik. Jag har playlist för olika liksom, humör och olika tillfällen. Jag har så många olika spellistor. Och gärna låtar som man kopplar till någonting. För då kan den få mig att en låt få mig att komma tillbaka dit. För att man tänker på den känslan eller den gången man hörde den låten eller förknippar med det tillfället. Och du då? Har du någonting mer? Tillåts att vara i det tillståndet också. Alltså man mår ju inte bra jämt. Va? Nej. Är det sant? Är det sant? Jag trodde ni vaknade och bara hade high on life varje dag. Grejen Inga är ju att motstånd. jag tror, folk idag tror ju att man ska må så här jättebra jämt. Men det är ju naturligt att det går lite upp och ner. Sen kanske man inte har de här, jag har ju inga så här jättedjupa dagar. Men lite så här upp och ner. Och det är ju så livet är liksom. Jag gör mig fin, det tycker jag hjälper jättemycket om man är liksom inne i en period man inte mår så bra. Att liksom bara då klä upp sig lite extra eller göra sånt kan jag tycka hjälper hur bra som helst. Alltså bara föna håret så man bara känner sig lite härlig liksom. Ja, men alltså, jag kan ju bli jätteglad om jag köper något nytt grönt te så här. Jag tycker det är jättemysigt att komma hem och koka det där teet och göra ordning liksom. Men Hanna, vad är ditt bästa lifehack? Någon liten så här, en liten lifehack. Alltså jag har ju varje morgon i min morgonkaffe så blandar jag i en skvätt Bear Brells typ chokladdryck. Alltså en sån här proteinshake-dryck liksom. Så kaffet? I kaffet. Så det är som min mjölk i kaffet men det blir liksom lite chokladigt. Och det är så gott. Jag gör det varje morgon och jag älskar det. Och kan typ inte leva utan det. Nej, det måste jag testa. Tack! Det är faktiskt jättegott. Alltså det är så gott. Carina, om du skulle säga 3 saker som gör dig lycklig, som du inte kan leva utan. Det här gör mig alltid lycklig. Vad är det? Ja, men det är ju Mig. hela familjen. Hela inte familjen. bara Nej, mamma. okej. Eller kanske snarare Hugo. Vi har inte ens pratat om taxen Hugo. Älskar taxen Hugo. Det är det bästa tipset. Det är väl ett Skaffa lifehack. hund. Ja. Tax. Alltså om jag Så god. har en dålig dag och så bara får krama Hugo. Okej, så att ha familjen nära och taxen Hugo, Ja, och löpningen såklart. löpningen Den såklart. klarar mig inte utan. Se fram emot någonting. Att ha något att se fram emot. En resa. En resa kan ju vara lite svårt kanske men jag tycker bara det kan räcka med så här att man ska träffa en vän på en middag på tisdag. Eller att man alltid har sett till att ha någonting som man längtar lite efter. Bra tips. Tack snälla. Dubbelkram. Tack så mycket. Tusen Tack så tack. mycket.